Ja, vad har sociala medier betytt för den egyptiska revolutionen? Jag är så fruktansvärt trött på den frågan. Så skrev en av Egyptens mest kända bloggare, Hossam El-Hamalawi, på Twitter i början av sommaren. Och det fick mig att bli lite generad, för att om jag hade lyckats få till en intervju med honom, vilket var vad jag var ute efter, så hade jag garanterat ställt precis den frågan. För vi vill ju så gärna veta, särskilt vi som jobbar inom gammelmedia, papperstidning. Men jag är inte helt säker på att det finns ett enkelt svar på den frågan. Det kanske finns många svar. Facebook, Twitter och andra sociala medier har nästan fått spela huvudrollen i medierapporteringen kring den arabiska våren. En del tyckte till och med att Facebook skulle få Nobels fredspris. Och att sociala medier har spelat stor roll för att samla folk och för att snabbt föra ut information i realtid, det står helt klart. Men samtidigt så tycker jag att det är lätt att den här digitala hyllningskören glömmer bort att det faktiskt är en folklig revolution som är bevittnat. Det är till och med så att aktivister och bloggare själva påpekar att det var inte Facebook som startade den här revolutionen, det var folket. Hossam El-Hamalawi, som jag nämnde, han är en bloggare som har skrivit under lång tid om förhållanden och missförhållanden i Egypten. Och vid ett seminarium vid American University i Cairo i våras så påpekade han att Mubarak reagerade inte så starkt förrän fackförbund och arbetare gick ut och tog del i revolten. Det var först när folket samfällt reste sig och gick ut på gatorna som regimen insåg kraften i missnöjet. Han har också påpekat att revolten började långt tidigare i januari. Många av er känner säkert till 6 aprilrörelsen, som är en av de här grupperna som låg bakom och samlade folk till Tahrirtorget i januari. Jag vet inte om det är lika känt att de tog sitt namn från händelser i en textilindustristad som heter Mahal al-Kubra, som inträffade 2008. Då utlyste textilarbetare och fackförbunden generalstrejk i protest mot jättedåliga förhållanden och dålig arbetsmiljö, extremt låga minimilöner. Det finns en lång historia om detta, men strejken urartade i kravaller och det slogs brutalt med av polisen. Och då skapades en Facebookgrupp till stöd för arbetarna och deras krav och önskemål. Och sen började den här gruppen leva sitt eget liv på nätet, kan man säga. När jag var i Egypten i somras så åkte jag till Mahalla och träffade en av initiativtagarna till strejken, en fackföreningsledare, och frågade honom om 6 aprilrörelsen, och han sa jo, men han kände till att det fanns en Facebookgrupp och han kände till rörelsen, men nej, men jag har ingenting med dem att göra, sa han. De gör sin grej, vi gör våran. Och den 8 juli, då var jag också i Kairo, då samlades massor med folk på Tahrirtorget igen. Det var den största samlingen sedan revolten i januari och februari. Folk var missnöjda med att revolutionen hade tagit vägen. De var missnöjda, de tyckte ingenting hade hänt. Och anledningen till att man gick ut på gatorna igen förklarade en bloggare som heter Ahmed Saran för mig. Så här sa han: vi som finns på nätet tror att alla i landet får veta det vi vet och hör med om vad vi tycker. Men när folkomröstningen om ändringar i grundlagen hölls i mars fick vi klart för oss att det inte var fallet. Vi på Facebook var säkra på att det skulle bli ett nej. Det fanns en solklar majoritet för att inte godkänna ändringarna. 90% av alla på Facebook var emot ändringar. Ändå blev det en klar majoritet för ett ja i folkomröstningen. Det visade att internet inte är lika med Egypten, sa han. Och det visade att vi inte bara kan finnas på nätet, vi måste ut på gatorna för att nå folk. Det finns enligt faktauppgifter som jag har fått ungefär 20 miljoner internetanvändare i Egypten. Och det låter ju mycket, det är mycket. Men Egypten har 82 miljoner invånare. Så det sätter ju lite perspektiv här med sociala medier också. För oss journalister så har däremot sociala medier fått en annan innebörd i den arabiska våren. Jag ska erkänna att jag var inte jätteinsatt tidigare. Jag använde jobbet. Jag hade ett Facebook. Jag var med Facebook, men jag använde det mest privat. Jag hade ett Twitterkonto, jag hade skrivit en tweet. Men jag hade inte använt det i jobbet någon större roll. Men
Nu med den arabiska våren i januari så blev plötsligt sociala medier huvudkälla. Och då blev man tvungen att förhålla sig till det, oavsett om man inte kan så mycket om det innan. Och det som rapporterades genom vanliga nyhetskanaler, det kändes många gånger lite tveksamt. En kanal som snabbt insåg det här var Al-Jazeera, som ändrade arbetet väldigt snabbt och tog in sociala medier i sin rapportering och att live-rapportering från territoriet och så. Själv så har jag försökt använda mig av samma källkritik som i all annan bevakning. Jag letade upp ett antal personer som rapporterade på Twitter och som snabbt citerades av andra medier, av andra twittrare och bloggare. Och jag hittade även journalister och experter på området som twittrade. Och sen finns det säkert ett namn på sådana som mig på Twitter, för jag twittrar inte själv. Jag bara kollar vad andra skaffar mig information. Men jag får väl börja med någon, jag tycker jag har något bra att säga. Jag åkte till Egypten och Tunisien i somras för att skriva om situationen ett halvår efter att diktatorerna hade störtats. Och i Egypten, som jag nämnde, så var folk ute på gatorna igen och var missnöjda. I Tunisien så var det väldigt mycket lugnare. Jag träffade journalisten och människorättsaktivisten Sihem Ben Sedrin, som under flera år har drivit en radiostation från exil i Europa. Hon berättade om hennes station Radio Kalima kunde fortsätta sända över nätet under revolten i december och januari. Tack vare ett samarbete med bloggare och medborgarjournalister på plats i Tunisien. Och hon pratade mycket om hur traditionella medier i Tunisien fortfarande rapporterade på samma sätt som under Ben Ali. Att de som styr statliga tv-kanaler och tidningar inte hade ändrat arbetet. Hon nämnde att de till exempel inte ställer följdfrågor, att de inte granskar myndighetspersoner, utan helt enkelt rapporterar vad som sägs helt okritiskt. Sihem Ben Sedrin såg problem och möjligheter med att vanliga medborgare, så att säga, blev journalister. Ett problem tyckte hon var att de inte hade utbildning eller kunskap kring etiska riktlinjer som gäller för en journalist. Som bloggare så skriver man ju vad man tycker på ett annat sätt än vad man gör som journalist när man ska försöka rapportera objektivt då. Samtidigt så såg hon en möjlighet i samarbetet mellan etablerade journalister och bloggare. Och hennes idé då var att starta en plattform där journalister och bloggare kunde lära av varandra. Så istället för att döma ut den hela gruppen så kunde man liksom lära av varandra då. Ett annat exempel från Tunisien är nyhetssajten Tunisia Live. Den startades av Sied Mirsi, en kille som bloggat en del tidigare och som utbildat sig inom hälsovård. Hade ingenting med journalistik eller politik eller så att göra. Men han tyckte i våras att västmedier rapporterade misstänkt mycket om Egypten och väldigt lite om Tunisien. Jag tyckte det var väldigt konstigt. Och då kom han fram till att det berodde på språkförbistring. Tunisiens andra språk är ju franska. De flesta medierna i västvärlden har engelska som arbetsspråk. Så då tyckte han, det här funkar inte, vi måste ju få ut nyheter om Tunisien på engelska. Så han startade en nyhetssajt i våras, mars någon gång. Det målet var att berätta nyheter från Tunisien på engelska. Och det har gått jättebra. Han har ungefär 20 anställda. Tunisia Live, om ni söker en nyhetssajt på Google så kommer Tunisia Live upp genom BBC och CNN och andra som skriver om Tunisien. Och han har medvetet valt att inte anställa journalister. Han berättade för mig när jag träffade honom att det är ingen som litar på journalister. Det är liksom, journalister är ett självstånd i Tunisien. Så han har istället anställt studenter inom språk, samhällskunskap och teknik som kör den här sajten då. Och de har både tv-sändningar, eller webb-tv-sändningar, och radio och skriver. Det funkar jättebra. Det här är några exempel på hur sociala medier har bryat om i det miljöna landskapet. Och svaret på frågan om som man kan lita på är väl att det har ändrat sig ganska mycket, att det varierar. Och att vi inte per automatik kan citera stora nyhetsbyråer längre, utan vi måste dubbelkolla på Twitter och andra sociala medier vad det som gäller och vad som stämmer. Och på det sättet så tror jag att sociala medier många gånger har bidragit till en ökad trovärdighet. Rapportering.